Välkomna till den här lektionen om operativsystem, och nu ska vi titta på hur minnet faktiskt fungerar på vanliga datorer när man sitter vid sin Windows eller Mac eller Linux-dator och kör på vanlig Intel eller AMD-processor. Så vad är det som händer, vad är det som händer då inne i operativsystemet och hårdvaran? Jo, vi ska rita upp en bild, och det vi ska rita upp, det är ju det här med demand paging och hur det virtuella minnet funkar tillsammans med både sekundärminne och operativsystemet. Så, då ska vi rita upp. Vi börjar med det fysiska, det riktiga minnet som finns i datorn. Fysiskt minne. Och vi har ett antal frames här. Numrerade 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, så blir det lite rimligt här. Varje frame är då plats i det fysiska minnet för typiskt 4 kilobyte eller någonting sånt. Det kan variera. Sen har vi en process här, låt oss kalla den process 1, med sin virtuella minnesrymd här. Låt oss säga att den har 4 stycken minnessidor, pages, numrerade 0, 1, 2, 3. Och det är alltså virtuella adresser som sen ska översättas till fysiska adresser. Översättningen görs med en sidtabell eller page table. Så det här är tabellen för den här processen. 0, 1, 2, 3 och så vidare om man har med. Och var har vi då datat för det här första blocket eller första sidan? Ja, då går man och tittar här. Nummer 0, var finns den? Jo, det kanske står 3 där. Ja, då går man till frame nummer 3 och så ligger AA lagrat på riktigt på den platsen. Block nummer 2, alltså det som är numrerat 1, sidan 1, som innehåller BBB. Ja, var finns den någonstans? Ja, det kommer att stå här. Och där står det kanske 1. Ja, då är det plats 1 här som vi ska gå till. Och så ligger BBB där. Nummer 2, CCC. Var finns den någonstans? Ja, det står på plats 2 i page-tabellen. Där kanske det står 5. Ja, då är det frame 5. Där ligger CCC. Det här kommer ni ihåg sen tidigare. Det här är så här virtuellt minne funkar. Vi kan också ha en tredje sida som inte alls finns i primärminnet. Den fick inte plats. Och då kan man ju som ni vet använda sekundärminne. Så vi flyttar ut innehållet där och skriver det på en fil någonstans. Det är utpageat på en swap-fil eller swap-partition eller page-file. Eller vad det nu heter just det operativsystemet. Windows brukar kalla det för page-file tror jag, och Linux pratar om swap-partitioner. Eller swap-filer tror jag man kan ha också. Då finns den alltså inte i fysiskt minne. Hur hanterar man det då? Jo, om vi sen under programmets körning vill göra någonting med någonting i det här blocket, i den här sidan. Ja, då kommer hårdvaran som översätter upptäcka att den där fanns ju inte inläst. Och då får man det som kallas ett page fault. Och vad gör det då? Jo, till att börja med så får man då leta rätt på en ledig plats i det fysiska minnet. Om det inte finns någon ledig plats, då får man kasta ut en existerande sida så att det blir en ledig frame. Och sen så läser man in från disken och lägger dit den. Så att så länge som allting finns inläst i primärminnet som man behöver så går det snabbt. Men när det är någonting som fattas som behöver läsas in, ja, då får man ett page fault. Då måste operativsystemet ta över och göra det här jobbet. Att leta rätt på en ledig plats, leta rätt på var någonstans på disken det här finns och läsa in det. Och sen förstås uppdatera page-tabellen. För att man ska slippa gå ut i page-tabellen som är så stor att den måste ligga i primärminne och leta rätt på adressen i det fysiska minnet för varje page, så har man en TLB, Translation Lookaside Buffer, som är en cache för page-tabellen. Det vill säga de senast använda värdena från page-tabellen ligger i TLB, som är en typ av snabbare minne som
oftast är associativt, så att man inte går till en viss plats utan man söker samtidigt efter, man jämför det page nummer man ska ha med alla värden som ligger lagrade, och så kan man då väldigt snabbt få fram det. Och det tar då egentligen ingen tid alls, för det här görs i hårdvaran parallellt med att man gör andra saker, så att det blir ingen fördröjning så länge man kan gå via TLB:n. Det är när man måste gå in, när det inte finns ett TLB:n, man får en TLB-miss, och då måste man gå till page table. Som vi pratade om förra gången. Vi kan ha en process till. Jag kallar den process 2. Låt oss säga att den har några stycken sidor på det här viset. Och det är fortfarande virtuella adresser som ska översättas. Den har sin egen page table för process 2 här. 0, 1, 2, 3 och så vidare. Och har vi lite data här i den där. I page nummer 0 i den processen. Ja, då får vi titta i den processens page-tabell. Och då står det kanske 4 där. Ja, då är det frame 4. Så att här har vi E, E, E. Inget konstigt än så länge. Det som kan vara lite intressant är att i och med att vi har uppslagning för varje enskild page, varje enskild sida, så kan vi ha hål i adressrymden. Vi kan ha omappat minne här. Så att mellan 0 och 2 här så är det en sida som inte finns. Det som händer om man nu försöker accessa den sidan, ja, då blir det ju ett page fault. Och i det här fallet, eftersom vi inte vet vad det ska vara för minne där, vi har inte sagt till operativsystemet att det ska vara något minne alls där, ja, så kommer operativsystemet förmodligen att avsluta den här processen. Man får det som i Unix ofta kallas segmentation fault. Jag försöker komma åt minne som jag inte får komma åt. Men sen efteråt då så kan man fortsätta och ha lite data där. Och det kan ligga någonstans, låt oss säga 2, det kanske står 0 här i page-tabellen. Och där uppe i frame 0 så ligger FFF. En sak till som man kan göra i och med att vi inte har sammanhängande data, att vi inte har lagrat data till följd här, det är att vi kan dela minne mellan två processer. Låt oss säga att det här blocket, den här sidan, pagen 0 i process 1. Vi vill lägga in den i process 2 också. Det kan vi göra. Eller låt mig rita den med svart så att det blir enhetligt här. Här, page 3. Ska innehålla samma sak som den där AAA där uppe. Ja, då är det bara att vi här i page-tabellen anger samma fysiska frame 3. Där, så. Nu ser ni att både den pagen och den är mappade till samma fysiska plats i minnet. Så att förstås, om jag nu skriver någonting, jag ändrar till exempel här, jag skriver dit ett x. Ja, i och med att man skriver i det fysiska minnet så dyker det upp i adressrymden för process 1 också. Man delar minne mellan två processer. Kör man på olika kärnor nu, att de här processerna körs verkligen på riktigt parallellt, på antingen olika processorer eller olika kärnor i samma processor, ja, då tillkommer problem med cachning, att datacachen här måste uppdateras och hållas lika så att det där exet verkligen dyker upp i den andra processen. Och det kan göra att det går inte lika snabbt som man hade hoppats att det skulle göra. Det kan bli lite krångel på grund av det. Vad har man delat minne till då? Ja, dels kan man ju dela data mellan två processer på ett förhållandevis enkelt sätt, även om det inte då går så fort som man kanske skulle hoppas. Men det vanligaste, det är ju kanske egentligen att dela kod mellan körande program, alltså mellan flera instanser av samma program. Till exempel om jag vänder mig mot min andra dator här nu och tittar på, nu är det en Linux-maskin som är igång med ett antal fönster. I varje fönster så är det ett skal som kör, alltså kommandotolken. Och om jag nu
räknar hur många instanser av skalet. Jag har till att börja med 25 stycken kommandofönster eller skalfönster. Och totalt har jag 27 stycken instanser av kommandoskalet. Och då slipper man ha 27 kopior av samma körbara kod i minnet. Genom att alla de där helt enkelt delar på samma körbara kod. Inmappade i sina processer. Därför brukar man då också ha möjlighet att sätta koden som read-only. Så att en process inte råkar ändra i körbar kod. Ja, då skulle ju alla de andra skalen ha sin kod ändrad. Det skulle inte vara så lyckat. Så att det här... Att dela körbar kod, då behöver man ha det här också med minnesskydd. Att man kan välja om en inmappad sida. Är den skrivbar? Är den bara läsbar? Och även om den är körbar. Det brukar finnas möjlighet att sätta det. Eller i alla fall gör det i Linux. Jag vet inte hur det funkar till exempel på Windows. Det här med att vissa delar av processens minnesinnehåll är utskickat på sekundärminne på disk eller SSD. Det gör ju att det blir väldigt långsamt förstås när man ska komma åt det minnet som är utskrivet. Men man har ju normalt stor lokalitet i ett programs användning av data och även av den körbara koden. Vi har dels den här 80-20 eller 90-10-regeln att den mesta tiden programmet tillbringar är i en liten del av programmet och datat. Och vi har ju också tidsmässig lokalitet att börja vid varje kort tidsperiod så jobbar man ganska mycket med vissa data. Sen kanske det flyttar sig om man jobbar med andra data. Och det där gör då att det fungerar väldigt bra även med saker utskrivna på disken. Så för att på grund av minneslokalitet så är det ungefär samma data man jobbar med åt gången. Och vill man så kan man se det här som att primärminnet funkar som en sorts cache för sekundärminnet. Ungefär som att processorns cache funkar som cache för primärminnet. Att TLB:n funkar som cache för page-tabellen. Så funkar primärminnet som cache för sekundärminnet. Om man tänker sig att det är sekundärminnet som har det riktiga datat. Och det vi jobbar med just nu läser vi in i det fysiska primärminnet. En stor fördel med det här nu, det är när man startar en process. Vi behöver inte läsa in alla data och all körbar kod som det programmet behöver i processens adressrum, utan vi kan helt enkelt strunta i det. Och det är det som är demand paging. Vi startar processen och sen när den behöver jobba med några data, ja då eftersom det inte fanns inläst så blir det ett page fault och så måste vi hämta det från disk. Vi kör vidare, vi ska jobba med något annat i minnet, jaha det fanns inte inläst, ja då får vi en page fault och läser in det från disk. Sen är det också saker som inte är normalt då. Eller vi har två typer av sidor skulle man kunna säga. Dels sånt som finns på disken från början. Den körbara koden för programmet. Kanske innehållet i en datafil som man mappar in i primärminnet. Och sen har vi ju då vanliga data för programmet som man skapar plats för. Och de här sidorna som finns på disken från början. Ja, de läser vi in när de behövs. Och de sidorna som vi har skapat i primärminnet för vanliga data. De fanns ju primärminne från början och de skriver vi över till disken när de inte får plats längre. Om vi ska titta på fördelarna med det här sättet att jobba då, så har vi ett antal sådana. Och en fördel det är ju att den virtuella adressrymden för en process kan vara mycket större än det fysiska minnet. Saker som inte får plats i det fysiska minnet är ute på disk och hämtas in när de behövs. En annan fördel är att det går snabbare att starta program. För man behöver inte läsa in allt till primärminnet utan man bara kör igång och sen får det pagefaulta och hämta in allt eftersom det behövs. Och det är också fördelen här att det på ett enkelt sätt går att dela minne mellan processer. När det gäller page fault så brukar man prata om
transparenta eller transparent page faults, genomskinliga page faults, som betyder att processen som kör ska inte märka att det blir ett page fault, annat än att saker tar längre tid om programmet håller på och mäter tider och sånt. Det ska se ut för processen som att den har väldigt mycket minne, även om det fysiska minnet på datorn är ganska begränsat. Och det som händer, ja, det är ju när processen håller på och jobbar sig fram, antingen i instruktionsmängden som den kör eller i datat den jobbar med, och kommer fram till en sidgräns till något som inte är inläst. Ja, då upptäcker översättningshårdvaran som översätter från virtuella till fysiska adresser med hjälp av TLBn och PageTable, upptäcker den att den här sidan fanns ju inte inläst, och då får man ett interrupt och lämnar över till operativsystemet så att den kan lösa problemet och läsa in saken som inte, eller sidan som inte fanns inläst. Alternativt kanske att den upptäcker att nej, det där minnet har vi inte överhuvudtaget, och då måste vi avbryta processen på något vis. Det där kräver ju förstås sen att man startar om samma instruktion sen när man var klar med att läsa in till primärminnet. Det vill säga, instruktionen som genererar det här minnesavbrottet, vi måste spara undan instruktionen, vi måste spara undan processortillståndet så att vi sen kan starta om instruktionen. Det är inte så trivialt. Säg att det är en maskininstruktion som kopierar ett helt block med data. Ja, kopiera, kopiera, kopiera. Och så kommer man fram till en sidgräns, till en sida som inte finns. Ja, då måste vi ju köra vidare på rätt ställe eller kanske backa tillbaka. Så att det är som sagt inte helt trivialt att få det att funka. Det kan också vara en säkerhetsrisk det där med att saker plötsligt tar längre tid. Och låt oss titta på det. Vi tänker oss att vi har en kolla lösenordfunktion som man kan anropa från sitt program. Vi har i userspace här en variabel som heter gissning med ett antal platser. Om det är C-kod här så tänker vi oss att vi har max 8 tecken plus en nullbyte på slutet för att avvisa att strängen tar slut. Och då ligger det här någonstans i minnet här, de här 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 platserna, 9 platserna. Och så anropar vi kolla lösenord kan vi kalla den och skicka med gissning här. Då är det som vanligt att se att det man skickar med är en pekare till första elementet i den här rejen som heter gissning. Vad gör operativsystemet då? Jo, den tittar här på, den går helt enkelt igenom lösenordet och den vet att det riktiga lösenordet, det kanske är banan, och så tittar den vad som står här, det kanske står a eller någonting. Jaha, nej det var fel, då är vi klara. Börjar det på B här, ja då tittar den på B, ja det är rätt, A är rätt. Sen kommer det ett A, nej då är vi klara. Så att operativsystemet tittar förstås bara på så många tecken här i lösenordet som den behöver göra. Och nu, jag som elak hacker här som användare, jag gör så här att jag lägger den här gissningsrejen, strängen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jag lägger den på en sidgräns. Så att här har vi page, låt oss säga 1, och här har vi page 2. Och sen ser jag till, om vi antar att man kan göra då, att den här sidan inte är inläst i primärminnet. Den här sidan är inläst i PM, men den här finns då i sekundärminnet. Så att om jag läser här så går det jättebra. Försöker jag läsa där så får jag ett page fault. Men det är ju inte jag som ska läsa utan det är operativsystemet. Så jag säger åt operativsystemet, kolla lösenordet nu. Okej, om det börjar på A. Och då kommer ni ihåg, den kollar bara så långt som den behöver. Den kollar på A här. Ja, det var fel. Då går det ju jättefort. Men står det B här? Jaha, då kollar den på B. Ja, det var rätt. Och så kollar den på nästa. Och där fick vi ju page faultet. Så att om den första bokstaven, det första tecknet här var rätt, då
då kommer det att ta väldigt mycket längre tid att göra kolla lösenord. Den kommer visserligen fortfarande att säga att lösenordet är fel, men det tar jättemycket lång tid för PageFault, läsa in från sekundärminnet och så vidare. Och på det viset då så kan man jobba sig fram här. Jag börjar med att skriva A på första platsen. Ja, det gick fort. Det tog någon mikrosekund eller någonting sånt. Så det var fel. Jag lägger B på första platsen. Ja, det tog jättelång tid. Då var det rätt. Då skriver jag BA. Och sen flyttar jag min sträng här så att den ligger så här. Och då är det andra tecknet jag kan kolla om det är rätt. Jag kollar BA. Och då var det ju så att det råkade vara rätt redan från början. Så den kommer att gå vidare hit och där få en page fault. Och eftersom det blev ett page fault så ser jag att andra tecknet var också rätt, för den läste förbi det. Så jag provar med BAA och flyttar. Nu får vi sudda lite här så att jag har. Här har jag min sidgräns och så har jag de tre första tecknen här. BAA och sen någonting annat. BAA gick fort för att den läser BA. Nej, det där var ju inte än. Så att då får vi inget page fault. Så att BA var fel. Och så har vi BAB som jag lägger här. Ja, det blir fortfarande snabbt. Så det var också fel. Och så vidare hela vägen ner till barn. Och då plötsligt får jag en page fault. För då går den vidare efter n-et. Det vill säga, jag kan genom att använda page faults och mäta tider så kan jag se hur långt i lösenordet som operativsystemet läser. Och vad har jag för nytta av det då? Jo, om jag skulle testa alla möjliga lösenord. Ja, säg att det är då som sagt 8 stycken platser. Och hur många olika tecken kan vi ha? Säg att det är 100 olika tecken som är tillåtna i lösenordet. Då behöver jag 100 upphöjt till 8 stycken försök. Vilket är 10 upphöjt till 16. Det är väldigt många försök att anropa den här kolla lösenordfunktionen. Med min metod här, ja, i genomsnitt så kommer jag behöva 50 försök att få rätt på första. Så jag behöver 50 försök för första. Sen har jag det första, så då ska jag ju testa nästa. Så det är 50 plus 50 plus 50 plus för varje tecken. Så att det är alltså 50 gånger 8 är lika med 400 försök. Så istället för 10 upp till 16 så har jag 400 försök att anropa den här. Och det kommer att ta lite längre tid för att jag får några stycken page fault också. Men det blir väldigt mycket snabbare än att köra igenom alla möjliga lösenord. Och det här är vad man brukar kalla en sidokanal. Att man genom att mäta någonting som den som skrev i det här fallet operativsystemet inte hade tänkt på, så kan man få fram information som man inte skulle ha. Låt oss nu lite kort i alla fall titta på vad man gör när det fysiska minnet är fullt. När vi behöver läsa in en ny sida från disken till en frame, men det finns ingen ledig frame. Ja, då måste vi kasta ut en existerande sida ur någon av framerna. Och vi pratar om page replacement och algoritmer för det. Och vad ska man göra då? Ja, ett sätt är förstås att helt slumpmässigt ta en av dem. Funkar inte så dåligt som man kanske skulle kunna tro. Men det finns bättre metoder. Och en sak som man skulle kunna tänka sig är att man helt enkelt slänger ut den äldsta sidan. Det som vi kallar first in, first out. Så sidorna bildar en kö. Det är ganska lätt att implementera. Då behöver man den där kön. Och man behöver någon, kanske en länkad lista eller någonting. Men operativsystemet kan då mycket väl råka kasta ut en sida som används väldigt mycket. För att man har ingen koll på hur mycket sidor används, bara hur länge de har varit inlästa. Nästa metod som vi ska ta, det är att vi tittar in i framtiden och tar den sida som kommer att vara minst använd i framtiden. Det är den optimala,
det förstås, det är ju den bästa sidan att ta den som minst använd i framtiden. Problemet med det är förstås att vi vet inte. Annat än i vissa väldigt speciella tillämpningar så har vi ingen aning om vad datorn kommer att göra i framtiden, vad processerna kommer att göra i framtiden. Så att även om det går att bevisa att just den metoden är den bästa, så funkar den ju inte. Då kan man titta bakåt i tiden istället och använda vad som redan har hänt som en ledtråd till vad som kommer att hända i framtiden. Då finns det en metod som heter least recently used, alltså minst använd på senare tid. Eller minst senast använd. Det är en sorts försök att då uppskatta vad som kommer att hända i framtiden med hjälp av vad som har hänt. Och då ska vi alltså kasta ut den sida som det var längst sedan den användes. Inte den som lästes in längst tid tillbaka, utan den som användes längst tid. Och det är en ganska bra algoritm då, för att den funkar. En nackdel med det är ju att det krävs att man håller reda på när de olika sidorna accessas. Så för varje minnesåtkomst så skulle vi behöva uppdatera någon form av bookkeeping-datastruktur. Och vad då uppdatera bookkeeping-datastruktur? Ja, för att hålla reda på vilken som används, när de används, så kanske en kö i form av en länkad lista. Men det skulle ju vara jättelångsamt. För varje minnesaccess, varje gång jag läser i primärminnet, så behöver jag ändra en datastruktur som också ligger i primärminnet. Så då förbättrar man det här genom att använda en approximation. Man har kanske en bit per sida för att sidan accessas, och kanske en bit också för att den har ändrats. Och låter hårdvaran när den, vi må ju ändå hårdvara för att översätta från virtuella till fysiska adresser, så vi låter hårdvaran hålla reda på det här med en bit. Och sen så har vi en förenklad algoritm för att hitta den som var senast, eller minst senast använd. Jag sa det där att vi behöver en bit för ändringar också, i vilket fall som helst. Och det är ju för att om vi har ändrat i en sida och den ska kastas ut, om det är en datasida som inte finns på disken redan i form av en fil eller så, ja, då måste vi ju skriva den till disken. Vi ska spara undan innehåll. Om den sidan däremot inte är ändrad, vi har läst in den från disken, det finns redan en exakt kopia på disken, och då behöver vi inte skriva den till disken. Så att vi behöver hålla reda på för varje fysisk minnesframe, både om den är ändrad och om den är accessad. Nu när vi har pratat om att kasta ut sidor ur minnet, så ska vi prata om thrashing också. Vad är det för någonting? Ja, det kan betyda att man har klottra ner tunnelbanevagnar och sånt här. Men i det här fallet så handlar det om vad som händer när det fysiska minnet egentligen är för litet för att ha plats för allting som vi behöver ha där. Så länge som det finns någorlunda mycket plats, ja, då kan vi slänga ut sidor vi inte behöver. Vi läser in dem när de inte behövs. Men om vi hela tiden måste hålla på och kasta ut sidor och läsa in nya på nytt, ja, det är det som kallas thrashing. Och det kan ge en ganska jobbig prestanda effekt. Om vi ritar lite grann. Om man gör någon sorts skala här som anger tid för minnesåtkomst eller en sidaccess, och så har vi belastningen här. Ja, i början när saker finns i primärminne och bara sällan ibland behöver läsas in på nytt från disken, ja, då är det ganska låg tid. Det går fort. Sen måste vi börja läsa in saker mer och mer. Och sen ökar det plötsligt väldigt mycket, för att ja, saker kastas ut och läses in och kastas ut och läses in hela tiden. Och det är det här som kallas thrashing. Och det där gör ju att vi hinner inte med så mycket annat. Så har jag någon form av arbete
utfört av datorn, hur mycket program den egentligen hinner köra. Så i början så går det mycket så här, och sen när det börjar bli thrashing här, ja, då funkar det katastrofalt. Jag ska inte gå ner under noll här, utan jag ska bara gå ner till här någonstans. Så att jag kan plötsligt få väldigt dåliga prestanda. Så. Nu tycker jag personligen kanske att det här med minnesutbytningsalgoritmer är inte alltid så intressant. För att datorer nu har väldigt mycket mer primärminne än vad man hade förr. Förr så var primärminnet smockfullt hela tiden. Nu vet jag inte om det är bara jag som sätter i onödigt mycket minne i mina datorer. Men minne är förhållandevis billigt idag. Och, man kan sätta i väldigt mycket minne i sin dator. Har man thrashing, har man överhuvudtaget problem med att få plats med allting i primärminne, då har man bara köpt för lite primärminne. Däremot så är det ändå intressant det här med vilka sidor man ska kasta ut. För att det här minnet som allt det här minnet man har som inte används till något annat, det används istället för att cacha filer från disken. Det vill säga, om jag har väldigt mycket filer på disk så, som jag jobbar med, så allt eftersom jag jobbar med en fil så läser man in i primärminnet och sen behåller man den där i primärminnet till nästa gång man ska komma åt. Det är därför som om jag kör ett program för att till exempel läsa igenom en fil på disken på min Linux-maskin här, så första gången tar det ganska lång tid. Det kanske tar flera sekunder. Nästa gång jag kör samma program på samma data så pang bara så är det klart direkt. För det fanns cachat i operativsystemets buffertar. Och det gör att det blir intressant vilka minnessidor man ska kasta ut. Trots att vi har väldigt mycket minne. Det var vad jag tänkte säga idag om demand paging och annat minneshanteringsrelaterat. Yeah.